Ja, Jakob Thor, härligt med en 4-1 seger här hemma mot Östersund på onsdagskvällen. En värdemätare som heter Duga. Och vad säger du själv om 4-1? Nej, men jätteskönt att vinna en ganska jämn match alla tre perioder tycker jag. Men vi lyckas dra det längsta strået. Alltså. Det var bra. Ja, första perioden går väl, börjar ni starkt, kommer ut och sen så tar väl Östersund över. Men sen så är det väl lite grann att det väger över till er fördel. Vad pratar ni om i periodpaus efter första? Nej, det var väl inget särskilt egentligen. Det var väl slappna av lite mer och spela vårat spel. Och sen det syndes ju andra perioden. Då spelade vi ut mer och hade bra tryck på dem där nere. Så nej, det var bra. Det var lite annorlunda match idag jämfört med här sist mot Vallentuna. Det var lite mer öppna spel, 7-5 då. Och idag hjälper ni Alexander Johansson lite mer också. Han släpper bara ett mål. Starkt försvarsspel idag istället. Ja, verkligen. Det var det. Jag tycker vi är tillbaka på det vi har visat förut. Det var väl lite kanske lite nonchalant förra matchen mot Vallentuna i vissa lägen. Det vi behöver spela ordentligare. Så det var mycket bättre idag. Nu har ni mött den östra serieettan på hemmaplan och vunnit. Nu möter ni den norra serieettan och även har vunnit. Ja, det smakar väl fint? Ja, absolut. Det är bra värdemätare. Sen är det ju svårt att vem som vinner serien. Vi har inte mött alla lagen så det är ju svårt att säga. Men det stod ju på papper att de vann. Så att det är bra att vi klarar av båda dem. Så det är bra. Och inför den här omgången så var ju Hudiksvall, eller de leder ju fortfarande tabellen och det är de ni får ta er an på fredag här på hemmaplan, ny värdemätare. Vad har du att säga om det laget? Där känner du igen lite spelare och sådär också? Ja, några lite grann känner jag väl. De är väl, brukar vara individuellt skickliga, många av dem. Och sen får vi se, jag har inte sett så mycket av dem i år så vi får se på fredag. Får ta er till hallen och kolla. Vad blir nycklarna för att ni ska ta fjärde raka hemmasegern här mot Hudiksvall? Ja, det blir väl som idag, tätt där bak och full fart framåt. Stort grattis till dagens härliga 4-1-seger och lycka till på fredag. Yes, tack.